Nu blir det söndagskyckling med gräddsås, chilipotatis, pressgurka och vinbärsgelé. Det här är väl en klassisk söndagmiddag. Steka kyckling, äta med persiljepotatis, gräddsås, pressgurka och vinbärsgelé. Och här har jag kycklingbröst utan skinn. Jag tycker det är godare med skinn om jag ska vara helt ärlig. Men det var de här jag fick tag på. Och därför så kommer jag linda in dem i bacon så att de håller sig riktigt saftiga. Men jag kommer börja med pressgurkan så att den hinner stå till sig. Här har jag 1 deciliter strösocker. Och till det ska jag ha 1,5 deciliter vatten. Nu nöter jag upp det här. Och sen ska jag ha 1,5 deciliter ättika. Det här är en klassisk 1-2-3-lag, det vill säga 1 del ättika, 2 delar socker, 3 delar vatten. Och jag gör så att jag kokar upp vatten och socker. Sen stänger jag av plattan och då tillsätter jag ättikan. För då behåller man lite mer av syran i ättikan. Och då kyler man också ner lagen som ska hällas över gurkan. Och det enda jag är ute efter här är att sockret ska lösas upp i vattnet. Vilket jag har gjort nu. Det ser ni ju här nere. Och då stänger jag av plattan och sen häller jag i då 1,5 deciliter ättika. Då kan det stå där. Här har jag satt på potatis. Det är 1 kilo amadinpotatis som jag ska slunga sen när den är färdigkokt i lite smör och persilja. Pressgurka. Färsk gurka som är sköld som jag ska skiva på mandolin. Då får man ju välja hur tunn man vill ha den. Det här är väl lagom. Den kommer att krympa lite när man slår på lagen. Så man får vara försiktig här också. Så att man inte skivar av sig tummen. Sådär. Och då lägger jag gurkan i skål. Och sen tar jag lite salt på här. Sen blandar jag runt saltet. Och sen häller jag på lagen. Nu är den varm fortfarande, men det gör ingenting för gurkan är ju kall. Så det här kommer kylas ner på en gång. Och så får den stå och marinera. Medan jag lagar resten. Kyckling. Bacon. Då gör jag så här att jag lägger ut bacon på skärbrädan. Så här. Och där är 4 kycklingbröst. Och det räcker väl till 4-6 personer. Beroende på hur hungrig man är. Sen lägger jag över kycklingbrösten. Så att jag kan krydda dem. Salt. Och peppar. Vänder jag på dem. Krydda på andra sidan. Visserligen kommer ju baconet ge lite sälta, men det behövs ändå. Det är ganska mycket kyckling. Sen tar jag 1 kycklingbröst och så lägger jag det på baconet så här. Så då kan jag vika in baconet så att det håller ihop. Och så kommer jag steka det på skarvsidan först så att det håller igen lite grann. Och sen har jag satt ugnen på 130 grader, så jag kommer bryna kycklingen först för att sen steka klart i ugnen. Och i pannan som jag har brynt kycklingen i kan jag ju göra gräddsåsen sen.
Potatis kokar. Sänker jag värmen. Medelvärme på den här pannan. Lite olja. Och sen så lägger jag ner kyckling. Och så man bryna försiktigt. Så tänker jag att jag lägger över kycklingen här när den är brynt. Och steker klart den in i ugnen. Lite färg på båda sidorna. Så här. Och sen tar jag fettet som jag har släppt från baconet och häller över. Och sen får jag steka klart i ugnen. Pannan här, ni ser att det sitter ju väldigt mycket steksmak kvar från baconet och kycklingen. Och här har jag 3 deciliter kycklingfond som jag deglaserar nu. Det vill säga kokar ur steksmakerna här. Och det är också tacksamt att göra en sås i en vid panna, därför då reducerar den ju ner fortare än om man kokar i en hög, smal panna. Så där får jag koka ihop lite grann. Sen kommer jag tillsätta 3 deciliter vispgrädde, koka upp det. Smaka av med några droppar soja, lite av spadet från pressgurkan, saltpeppar. Potatis klar. Får den hålla sig varm med lite papper i så den blir torr. Och sen häller jag i grädde. Sen får det koka ihop. Kan man se att såsen börjar bli reducerad. Kommer jag i några droppar kinesisk soja. Lite peppar. Nötta salt. Sen tar jag lite av spadet från pressgurkan här. Det är väldigt gott att ha i, för då får man dels lite sötma, lite syra. Smak av gurka i också. Det gör att det blir väldigt god smak i en gräddsås. Kycklingen. Kycklingen är klar. Det är så att jag låter min släng ligga kvar på handtaget. Det är lätt att glömma bort att handtaget är varmt. Kycklingen klar, så den får ligga där. Såsen får reducera ner. Medan jag hackar persilja till persiljepotatisen. Och då tar jag skälkar, allting. Finhackar. Det är också bra när potatisen får vila lite grann. Om man lägger papper på så att den blir torr. Nu strör jag på persilja. Lite smör. Det som är viktigt nu är att det inte är någon värme
på plattan som man ska röra den här potatisen nu, för då blir smöret för varmt och då kommer det bara smälta och lägga sig i botten på kastrullen. Så nu får man sakta sakta bara svinga potatisen så här. Och då ser man, om ni tittar i kastrullen, att smöret är lagom temperatur på, så att det precis bara hjälper persiljan att lägga sig runt varje potatis. Så gör man riktig persiljepotatis. Dags att sila av såsen och smaka av den en sista gång. Viktigt att ha en slickepott nu så att man skrapar ner allt som sitter på kanten här. Alla smaker ska med ner i såsen. Man tar en sked. Den är helt perfekt. Salt, mustig, lagom mycket gurkspad i så att den ändå får en fräschör och ett djup av gurkan, sockret, ättikan och allt det där. Så nu är det dags att lägga upp det här. Tallrik med guldkant. Kycklingen. Det som är lyxigt här är om man skär kycklingen i ganska tunna skivor. Det är väldigt elegant när man ska äta. Jag nöjer mig så. Och ni ser ju potatisen. Helt perfekt. Det är precis här en persiljepotatis ska se ut. Pressgurkan lägger jag där uppe. Vinbärsgelé. Och sen gräddsåsen. Och den får man ju gärna servera och hälla vid bordet så här. I servering. Det är nästan tårögd. Vilken kyckling! Söndagskyckling med persiljepotatis, pressgurka, vinbärsgelé, gräddsås. Say no more. Det är så vackert som man knappt vill äta. Men det måste jag ju göra, annars blir ni upprörda. Och jag är faktiskt sugen att smaka det här. Väldigt gott. Det går ju ganska fort att laga. Det känns så lyxigt att få en sån här typ av mat. Och perfekt söndagmiddag. Hoppas verkligen ni har fått lite inspiration att laga en söndagskyckling. Det blir ju lite snabbare variant än en söndagstek, men med samma smakbild. Och passar ju perfekt den här årstiden. Lycka till med söndagskycklingen. Ses nästa vecka. Den här potatisen är helt magisk. Hej då!